Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, Stena Recycling, Byggakustik, Skogalsfolkets hus, Hockeytown och Autohallen husbilar. Och Skarbäck, vad säger du om din egen säsong så här långt? Jag tycker det har varit roligt, utmanande. Började väl rätt så bra, men jag tycker jag växte in mer och mer och det känns som det går bättre och bättre. Det är skoj där ute. Du var ju i BIK Karlskoga förra året. Det var ett lagom steg i Mallan till att komma upp hit. Ja, jag tyckte det. Och jag kom ner i en serie och få liksom spela allsvenskan seniorhockey, men ändå på en lägre nivå och få lite mer istid och så. Nej, det var en bra, nyttig säsong. Och så är det enda Färjestad-spelaren här som ska vara med i JVM då. Det är en av hockeyhöjdpunkterna runt jul och nyår. Nej, det ska bli extremt kul. Ta lite revansch från förra året där när vi åkte ut i kvartsfinalen. Så det känns som vi kan komma riktigt långt. Vi har bra lag och det ska bli en extremt rolig turnering. Vad får du för någon roll då, tror du? Jag vet inte, jag tror jag ska åka dit och göra det jag tycker jag är bra på, liksom tvåvägsspel. Fått spela mycket box här och tycker det går bra och så det är väl där borta också. Sen så, ja, fram och bakåt. Det är många som följer det här. Vad tror du om chanserna att ta in guldet? Jag tror vi kan gå långt, absolut. Alltså, vi har ju spelare och lag till det. Det är ju bara att vi kommer ihop som grupp bra och så kan det gå hur långt som helst. Eller våra bänkstar framför tvn och kika. Ja, exakt. Det här sista choket här, de sista matcherna, några släpp för dig? Ja, men det kan man väl lugnt påstå. Det är väl väldigt typiskt hockey att det kommer i vågor och ena stunden så flyter det på och det är en lite ketchup-effekt och allt kommer. Och ena stunden så slinker de inte in, men det behöver inte betyda att du spelar dåligt. Nej, men du ville lite för mycket i början, kändes det som, men nu har du liksom fyllt i och även en del genialiska passningar också. Ja, men absolut, det är lite som du säger. Jag var väl fast lite grann i det nordamerikanska spelet, men man vill gå lite för mycket och man har lite mer tid här och man kan vara lite mer kreativ med pucken, så att jag försöker kolla ner lite grann och det har väl paid off lite grann här. Så det växlar lite med kedjekamrater, men nu har du hittat en bra med Linus som Johansson som gör kanske lite grov jobb och Åsa som är bra på allt och så du som gör resten. Ja, men verkligen. Nej, men vi kompletterar varandra väldigt bra tycker jag. Vi vet vad vi ska vara bra på och vi vet vad vi är mindre bra på, så att vi är väl på samma sida lite grann och det underlättar en hel del tror jag. Så här laget då, ni avslutar ju starkt med två vinster. Ja, men verkligen. Det är jäkligt skönt att kunna gå in i breaket med en bra känsla och vi har spelat bra under en längre tid här, så att det är en bra känsla i laget just nu. Vi ser fram emot resten av säsongen. Det gör jag verkligen. Vad säger du om din säsong så här långt? Tycker den har känts riktigt rolig faktiskt. Mycket nytt då här i början och sen nu känner jag verkligen att jag har kommit in i det. Men bra start. Det känns som att du blandade och gav ett tag där man då hade tagit bort de kanterna lite. Ja, precis. Det är som du säger. Det har varit mycket mer liksom nytt spelsystem och komma in och hur Färjestad vi spelar. Och det känner nu här senaste 5-10 matcherna att det verkligen börjar sätta sig liksom. Laget har snurrat på hela tiden egentligen. Ni har varit lite upp och ner, men ni får med poängen då. Ja, precis. Vi ligger ju två där med en poäng upp till ettan, så det har gjort riktigt bra här på slut. Vad ser du inför framtiden då? Ja, det vill bara bygga vidare på det vi har gjort och bli ännu tätare bakåt. Då kan det ju hända vad som helst här med tabellbaseringen, så att, det känns riktigt spännande. Hur känns kroppen nu? Du har varit ifrån lite grann. Nej, men kroppen känns bra. Vi tränar hårt de här dagarna, så jag ska hinna komma in i innan nästa match. Du har fått en liten annan roll. Mycket powerplay, det är ju som vanligt egentligen, men vad säger du om powerplayet när jag presterar? Jag har faktiskt inte riktigt sett alla matcher som har varit nu när jag varit borta, men innan det så har jag haft ett bra powerplay i år igen tycker jag. Och gjort mycket mål och avgjort många matcher, framförallt i början av serien, så att det är bara att fortsätta på den inslagna vägen. Vad säger du om din egen insats så här långt då? Nej, men tycker det har varit helt okej. Lite
började riktigt bra på försäsongen och sen när serien började kanske hade en liten svacka, men nu tycker jag sista matcherna där innan skadan så känns det bättre. Riktigt plagd med du ser fram emot framtiden nu. Precis. Vad säger du om målvaktarnas säsong så här långt? Både och. Jag tycker att vi ser ganska mycket utveckling. Framförallt Arvid har ju tagit ganska stora kliv. Mackan har också haft en hel del som vi har jobbat på som man kanske inte ser så där bara genom att titta på honom. Men han och jag vet om det. Så på det viset har han tagit ganska stora steg. Vi hade en trend där vi släppte in lite för mycket mål. Vi tycker att vi börjar liksom hitta rätt både försvarsspel och målvaktsspel och börja hitta någonstans någon grundnivå som vi är nöjda med. Mm. Det känns som Arvid Holm, eller han har ju fått mycket matcher, 4 på raken fick han där. Det kändes som nästan som han var etta. Jag brukar inte prata i de termerna när det kommer till etta och tvåa, för att under en hockeysäsong så krävs det att du har 2 stycken kompetenta målvakter. Och i perioder så blir det så att en spelar lite mindre och en spelar lite mer. Och ibland kanske man matchar dem helt jämnt. Tanken för våran del är att försöka sprida ut det så mycket vi bara kan, så att när vi kliver in i den viktigaste delen av säsongen att vi har fräscha, kompetenta målvakter som är redo att spela. Och då någonstans, då får man liksom kliva fram och visa att det är jag som ska spela i slutspelet. För att han känns det som att Arvid Holm har spelat lite mer här och Marcus Svensson spelar lite mindre och har lite sämre räddningsprocent också. Räddningsprocent är vad det är. Det är så mycket situation, det är så mycket som påverkar ett målvaktsspel. Om vi tittar på ett försvar, ett kompetent försvar är det absolut någonting som man behöver. Men vi gillar det vi ser hos båda två. Och vi är glada över den utvecklingen som Arvid har ändå fått. Man måste komma ihåg var han kom ifrån. När han spelade sin första CHL-match, då hade det gått ett år sedan han spelar träningsmatcher mot Division 1-motstånd, så det är ganska stora kliv han har tagit. Så på det viset är vi jättenöjda. Men det är mycket hockey kvar. Mm. Marcus Svensson här då, ingen oro? Absolut inte. Det är en jätteduktig målvakt som är oerhört rutinerad. Så oro, det finns det absolut inte. Sammanfattar den här perioden innan uppehållet, Jiron? Ja, men verkligen bra. Med tanke på hur många vi har bytt ut av spelare så gör vi det väldigt bra. Vi har väl en enda plump som vi känner att den är CHL-matchen där mot Frölunda. Annars så verkligen godkänt fram till nu. Det var lite grann ut på vingar, det är en liten sväng här och det har pratats mycket borta matcher och svårt att vinna och så gör ni den avslutningen, ni gör och slår en av favoriterna Luleå och vänder matchen här också. Också väldigt starkt. Just när det var ingenting vi märkte av att borta spelade på det sättet, utan det var mer mediaskärelsen som tog upp det och då blev man lite, så det var en skön vinkling, men man räknade inte på CHL-matcher borta, annars så låg vi nog ganska jämnt runt 5 i bortaplan, men nu har vi spettat upp oss lite mer då. Ändå skönt då, ta de här 2 sista innan uppehållet och framförallt Luleå-matchen. Målvaktsspelet har känts lite sådär, man vet inte vem som är etta riktigt och vi förväntar oss att Marcus är etta. Vad är din syn på målvakterna? Min syn på målvakterna, jag tycker det är härligt, ja. Det är som det är på utspelet också, det är en konkurrenssituation. Den som är bäst för dagen ska stå, det är samma med spelare också, de som är heta. Det blir en del skiften, vi har en del som får sitta vid sidan av under matchens gång som får bli 13 forward eller vi går ner på folk till exempel, så det är samma som för målvakter. Det är inte givet utan det är prestationen som avgör och det har vi det, då blir det, då man får häftig utveckling på allting. Backsidan, där börjar det bli många som har tillfrisknat, så det är fullt magasin nästan där nu. Mm, och det är bra. Det har väl nästan varit en borta hela tiden så sett och kunde alla de andra 7 har alltid kunnat spela, så att nu är Sebbe tillbaka också, så nu är det en konkurrenssituation på backsidan och det blir tufft. Forwardsidan, fasen 4 stycken bland topp 10 i SHL:s poängliga tillsammans med Lindström och Möller och Lars och gänget. Mm, kul. Lillis stora överraskning så sett då. Han har ju alltid haft det i sig. Nu har han verkligen fått ut det. Lindqvist ska ju vara med där uppe. Det som är mest man säger kanske anmärkningsvärt som kanske får lite kredit, det är Per Åslund som ändå spelar i slutet av matchen, stänger ner matchen defensivt, spelar PK powerplay. Han är otroligt nytta i, även inte bara i poängskörden. Vad bra på allt. Han är allround och riktigt bra på allt liksom. Och så har ni haft Rydalslina med Lindqvist Nilsson här då. Men nu har ni snurrat igång den andra hemma, Linus Johansson.
Och Ejdsell här då tillsammans med Åslund, så att nu har ni fyllt magasin lite grann framåt också. Men definitivt. Även som det har varit nu så har det varit med Martin Johansson, Jesper Olsson och Latta som har varit riktigt bra ihop också. Så, plus att Dan Bäck och Karl har ju som kanske är på pappret en fjärde line som kanske har ändå stått för den största utvecklingen och det är ändå offensivt att när vi har så många liner, för ibland är inte Lillis, Linkan, Rydahl, de har lite kämpat i produktionen på slutet också, då har de andra linerna klivit upp och nu senast var det ju Ejdsell, Linus och Per Åslund som har två matcher idag som har stått för en väldigt hög produktion och när samtliga fyra liner är med, då är vi riktigt farliga. Utslagna Champions Hockey League, hela snett lite mer tid, ni har blåst spårat bra här nu med killarna. Ja, men det gör ju, möjligheten ges ju det. Och det måste vi ta vara på den här tiden. Så, det har vi lagt oss bakom och lärt oss av saker. Och nu är det lite tunga ben, lite tunga skalle, men vi försöker ha med en hel del roligt i saker också så blir det lite enklare att jobba den här tyngre passen. Mm. Tankar är det inför framtiden här? Det är ju lite matcher innan jul och så är det juluppehåll och så rullar det på sen. Vi har ju en, man säger, hängmatch eller kallet, men en match där den 19 mot Leksand borta. Och det är bara en match och sen så är det lite break emellan. Sen när det går i ett där i mellan juldagarna. Det brukar vara intensivt, det brukar vara tufft. Man har haft några dagar ledigt. Man vill ju gärna vara ledig julafton och julen, men juldagen så är vi igång med träning och spelar ju annan dagen, så att vi det gäller att få igång maskineriet där och det är lika för alla lag. Så. Jag tackar på bra här nu, så att det är roligt att det är många som ställer sig i kön som vill vara med på slutet av säsongen sen. Det är det som är häftigt. Det kommer att gå lite upp och ner i olika prestationer, men det ska ställas till sin spets sen också då. Och det, alla vet om där inne att jäklar, jag måste göra mitt bästa idag för att ens få spela. Så att det är så det blir bra. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skogalsfolkets hus. Hockeytown. Och Autohallen Husbilar.